Marcus Oscarsson är här och hjälper oss att förklara lite mer. Vem är Emmanuel Macron? Vem är det som har blivit president i den femte republiken? Ja, Macron med förnamnet Emmanuel Jean-Michel Frédéric, väldigt fransk där, är ju faktiskt bara 39 år ung, får man nog säga. Den yngsta presidenten Frankrike har haft i Napoleons dagar. Och det var alltså 1977 som han såg dagens ljus första gången. Ja, riktigt ung alltså. Väldigt, väldigt ung. Så det är väl en skräll i sig. Ja. Och det var här uppe i Amiens i norra Frankrike som han växte upp. Och hans föräldrar jobbar här i Amiens som doktorer. Men gissa annars vad det var som han är mest känd från när det gäller hans grundskoletid som det var här i Amiens. Ja, det talas ju om kärleksaffären. Kärleksaffären. When I Kissed the Teacher, den här ABBA-låten, var det någon som mejlade om här för att de inte skulle spela den. Och det är ju faktiskt så att den 24 år äldre lärarinnan hettade ju till med. Och det här uppskattade ju inte hans föräldrar riktigt, så att de skickade honom till den stora staden Paris istället. För ganska så tuffa studier här på Lycée Henri IV, som är känd som en av de tuffaste skolorna i Frankrike. Och finaste. Och finaste. Så han var ju tidigt uppe där i, och han var väldigt ambitiös som elev. Och läste sin vidare på högre studie då, statskunskap, och blev politisk tjänsteman här på ELC-palasset, regeringskansli, kanske man kan jämföra med i Sverige. Sen gav han sig ut i bankvärlden en sväng, men kom sedan tillbaka. Och du ser väl vem det var som var hans chef då? François Hollande. Exakt. Avgående president. Just det, han har väl bara varit 10 dagar kvar någonting nu. Tills det blir han som flyttar in istället. Så först jobbar han i hans stab och sen blev han ju ekonomiminister. Mm. Och då var han fortfarande med i Socialistpartiet. Just det. Mm. Men det var ju inte så länge till sen, för det var bara året därpå sen. Så hoppade han av partiet. Och det, Frank är lite annorlunda, så det klagades inte så jättemycket på det först. Men sen startade han ju ett eget parti. Som du kan uttala bättre än jag kan. En marche. Framåt. Precis. Mm. Alltså ett forward står det i engelska tidningarna. Och då blev ju Hollande väldigt upprörd naturligtvis. Och sen var det här på höstkanten så annonserade han sin kandidatur. Och det var så sent som i februari som programmet i partiet klargjordes. Ja. Så det var okänt väldigt länge. Och det var lite grann Obama-vibbar i den här kampanjen. Han har också fått stöd av Obama som flera tillfällen gått ut i videohälsningar. Ja. Så han är oprövad men ambitiös. Ja, väldigt ambitiös. Och vad hände då med Brigitte, 24 år äldre? Det var ingen kortvarig kärleksförlängning direkt. Nej, det var det inte. För idag heter hon faktiskt Macron i efternamn. Hon är ju i detta nu också då vald till Frankrikes nästa first lady. Och det är väl värt en segerpuss, Anders? Absolut. When I Kissed the Teacher förresten. Ja, det var bra.